Mats Lundberg heter jag och det här är Claudio Moldovan. Vi har antagit oss en utmaning som vi kallar för Academy Revolution. Och det grundar sig i att vi har båda två lite erfarenhet av att jobba med ungdomar. Jag jobbar med ett projekt som heter Drivkraft Malmö där jag stöttar ungdomar och ser till att de får bra förebilder i sitt liv och utbildar även dem i mentorskap. Ja, jag har jobbat många år med ungdomar, unga ledare, unga entreprenörer, liksom byggt coachningsprogram, plattformer, olika projekt. Och det är min största passion då, att just utveckla unga förmågor. Precis. Och även ledarskapsdelen för min del, jag stöttar även ledare, coachar ledare och även själv jobbat som chef och ledare och så vidare. Och det har gjort att vi har sett med andra ögon kanske än vad vissa gör på vad det är som behövs idag för ungdomar. Därför man kommer ut idag i arbetslivet och funderar på vad man ska göra efter gymnasiet och om man ska plugga vidare och så vidare. Men man har egentligen inte fått med sig de där riktigt viktiga pusselbitarna för att faktiskt fixa livet. Klara ett jobb och vad det är som krävs för att man ska få en anställning idag. Vad är det för kvalitet och egenskaper och så vidare som behövs som man kan plocka ur sig själv om man förstår hur man tar det bästa ur sig. Så vi har jobbat med detta, tittat på detta en hel del och utvecklat ett koncept som vi kallar för Academy Revolution. Vill du berätta lite om det? Ja, alltså under Academy Revolution så har vi nu testkört ett projekt som heter Rise Up. Vi har gjort det på Sundsgymnasiet i Vellinge kommun under ett helt år. Och vad vi vet så är det ingen annan skola som har gjort något liknande under ett helt år parallellt med studierna då. Där man har fått godkänt från lärarna och rektorn att göra detta. Och den feedbacken som vi har fått efter ett år, det är helt otroligt från eleverna. Och då har vi gått in på hur eleverna tar mer ansvar, initiativ, hur man sätter upp detaljerade mål, hur man bygger kraftfulla nätverk, hur man skapar hävstång i sina studier liksom, och sitt liv, hur man kommunicerar bättre, hur man tar beslut på rätt sätt och så vidare och så vidare och så vidare. Så att det här är ju komponenter som behövs i allra högsta grad idag. Va? Teknologin förändrar allt. Jobbmarknaden ser inte ut som det gjorde innan. Va? Så att det gäller ju att man får med sig de här konkreta verktygen, strategierna och komponenterna för att vara konkurrenskraftig idag och speciellt i framtiden. Då. Precis. Så vi behöver nu din hjälp. För nu står vi inför nästa fas här. Nu har vi en skola, vi har resultaten, vi har konceptet, vi vet hur vi gör detta. Nu ska vi bygga en portal för det här. Det ska finnas en e-learning del i det här där man ska kunna hämta material och information och så vidare som gör det väldigt lätt att ta detta med sig. Därför det är just det här att vi kan inte bara komma ut och ge de här informationen en gång, utan detta ska implementeras över tid så man verkligen får detta med sig för livet. Så och på fler skolor va? Precis. Vi vill ju duplicera detta va? Så att det blir en del av utbildningen där vi då kompletterar det som finns för att det ska bli ännu bättre. Precis. Så det är den biten som vi jobbar med nu, men vi har också en bit till. Och det är att stötta lärarna i den här processen. Att hjälpa lärarna att vara med i de här värderingarna och förhållningssättet och ledarskapet som man kan ha med sig för hur man verkligen tar det bästa ur någon annan. Speciellt i den tiden vi lever i nu. Och skapa samma typ av tänk som moderna ledare och så vidare har med sig för att bygga ett mentorskap som verkligen ger effekt. I klassrummet och med enskilda och så vidare. Så de ska också kunna få tillgång till den här portalen och hämta ut all information och koncept och processer och så vidare som de behöver just nu för att utveckla sitt ledarskap och lärarskap. Ditt bidrag är viktigt. Vi tänker många bäckar små principen. För att kunna lyckas, det här är en utmaning va? Så för att kunna lyckas med det så behövs ju alla. Som inser värdet av det vi kommer skapa ju. Precis. Som sagt, så att utmaningen är det. Frågan är det värt det? Vad tycker du, Mats? Absolut, det är klart. Vi pratar om våra ungdomar, vi pratar om vår framtid, vi pratar om de som ska ta över efter oss. Vi ska ge dem alla förutsättningar vi kan för att de ska få den bästa start i livet de kan få. Så vi behöver din hjälp. Det finns möjlighet att vara med på det här och stötta oss i det här projektet. Så jag hoppas du är en del med oss och att du får vara med och se alla framgångar och så vidare som vi skördar på den här tiden och känna att du verkligen är med och gör skillnad. Tack så mycket. Tack.